Ja, då är det tredje gången gilt vi står här och snackar lite skit då. Och kvalsitsen är igång och två vinster så här långt. En hemma mot Älvdalen och en borta mot Lindefallet. Sätter imorgon då. Hur känns det inför den matchen? Så jag inte själv har varit med de två första matcherna nu, utan bara sett den första matchen på Live Arena. Så. Men de rapporter jag fått så har vi spelat en bra ishockey, vi har sett starka ut, så att vi kommer att åka ner till Säte full av tillförsikt, helt klart. Ja, är det några speciella saker ni kommer att göra för att dyrka upp Skellefteå Säte? Det verkar starka försvar, det har gjort oss till ett mål i kvalserien. Det är jättesvårt att svara på när vi inte har mött dem någonting under säsongen. Men jag tror att håller vi oss till vår eget spel, vår gameplan så att säga, så jag är faktiskt inte orolig. Ja. Nej. Hur ser det ut i truppen då? Alla friska uppgifter? Så vitt jag vet så ska alla vara tillgängliga till imorgon. Ja. Det har kommit in ett par nya pjäser också då. Åström på backen och sen har vi Hanning i målet. Det är starka killar som är där, så de försöker laget kan anta. Det tror jag definitivt. Nu har jag inte fått upplevt dem live än, men definitivt. Av det jag sett och hört så har de gjort ett jättebra jobb och hjälpt laget. Det är det viktigaste.